Barolo och vi ska prova Fontana Fredda. Vi har hällt den i en karaff. Varför har vi gjort det? Nej men alltså det här vinet, Barolo är ju i regel viner som, de är ganska lätta i färgen, det ser man så här. Det är inte så liksom, de tog mycket färg. Nej. Men de har rätt mycket tannin och liksom struktur och sådär. Och de mår, tycker jag i alla fall, om de är så här unga, mår rätt bra av att få lite syre i karaffen. Ja, verkligen. Så att det kan man liksom ruska runt eller hälla upp ett stort glas och verkligen snurra ordentligt på det. Vi pratade innan om att man faktiskt kan använda andra saker som en kastrull eller vad som helst. Man måste inte ha liksom en sån här glaskavel, men man kan ta en precis kastrull. Vilken behållare som helst. Så tycker man det är fult att hälla ur kastrullen sen så häller man tillbaka det i flaskan. Det riktigt är att man får lite luft i den. Piemonte, som sagt, det är ju nordvästra. Ja. Det är typ, det är ungefär samma liksom höjd i Italien som Verona, eller alltså vid Venetien. Ja, precis. Fast Venetien ligger liksom mer i mitten av landet och Piemonte ligger mer liksom västerut. På två olika ställen. Ja, precis. Där uppe i norra. Där uppe i norra. Också legendar. Har du varit i Piemonte? Det har jag. Ja. Kan inte du beskriva lite så alltså, hur det ser ut, lite känslan? Ja, det är väldigt vackert. Det är, och där är det väldigt, alltså Valpolicella sen pratade om det är lite kulligt. Här är det, tycker jag, nästan ännu mer dramatiskt på något sätt. Det är kullar och det är, alltså, man står på de här små liksom, byarna och blickar ut så det, man ser otroligt långt. Jag tycker att det är ett dramatiskt och vackert landskap. Det är det verkligen. Och sen är det, oftast när man är där, så, eller när jag har varit där, så har det varit i vinsammanhang. Och då har man ofta varit där kanske liksom under skörden. Och då kommer de här dimmorna liksom rullande ner och lägger sig i dalarna. Det är ju som en, det är sagolikt. Det är verkligen. Och det är intressant, den här dimman som du pratar om. För druvan det handlar om här heter ju Nebbiolo. Och Nebbia är ju dimma på italienska. Precis. Det finns ju, tror man, en koppling där. Ja, man tror ju det. Men det finns också eventuellt en annan koppling. Ja, det finns en annan förklaring till det. Det finns ju flera egentligen. Men den andra som jag känner till, som jag har hört flera ganska vitt och brett, är ju att Nebbiolen, som druvan, när den mognar, så får den som ett litet höll, alltså, ser ut som en liten dimma som har lagt sig runt själva druvan. Ja, som lite mjölkighet som lägger sig runt. Och att det också skulle kunna vara en del av upphovet till namnet då. Nej, producenten är också ganska, det finns lite, ganska lite så här spännande bakgrund. Den grundades 1858 av Vittorio Emanuele den andre, alltså den italienska då kungen. Ja, det är tjusigt. Men den såldes senare till en bank. Mindre, glamoröst. Och sen så kom det två stycken entreprenörer och köpte loss i alla fall större delarna av det här, som ni driver det. Och de håller till, för Barolo är ju liksom, det är ju en hel kommun. Dels är det en by, men sen så är det en hel kommun där det finns också massa andra små byar. Ja, de här håller till då i Serralunga d'Alba, heter det. Och är generellt känd för att göra ganska så här tanninrika och lite kralliga. Men det är ju också väldigt producentberoende. Men absolut. Vi måste ju testa. Smaka. Jag har faktiskt varit på Fontana Fredda en gång. Men det var inte riktigt 20 år sedan, men kanske 18. Det var väldigt länge sedan. Den här har öppnat upp sig superfint. Ja, karaffen gjorde sitt. Ja, alltså. Karaffen gjorde sitt. Och det är så här typiska, riktigt härliga Nebbiolo. Man har det här nypon, lite rosor. Lite lagerblad och lite, jag får alltid en sån här känsla av kanel. Du vet, man säger lite kanelstänk på något sätt. Absolut. Och lite violigt också. Nej, det här är ju magiskt gott. Och jag tycker att det är så roligt med den här druvan för att den är så blek. Så tänker man så här, ja men det här är ju något lätt liksom. Och så får man det i munnen och så är det så himla kraftfullt. Ja, verkligen. Alltså det är bra med tannin i det här. Exakt, och det beror ju också på att själva druvan, Nebbiolo-druvan, den är väl liten, men den har väldigt tjocka skal. Så att den har liksom så här koncentrerad i frukten och så den här tjocka skalen som ändå bidrar till, som sagt, de här oerhörda tanninerna. Ja, och alltså. Det är det verkligen. Ja. Och man bara längtar efter den här risotto vi pratade om tillsammans med campofilinen. Skulle ju funka här med. Bara så här krämigt, mycket, extra mycket parmesan. Men, och så en liten klick smör på slutet också. Så det blir bara, men det man måste ha när man, eller måste, gud vad händer. Men det man, om man fick välja här i världen när man dricker viner från Piemonte och framförallt Barolo. Då är det att man också har en liten tryffel. Lite som man kan bara över den här risotto. Och gärna den vita Alba-tryffen.
Alltså det är så parfymerat. Det är ju fantastiskt gott. Ja, det är fruktansvärt gott. Dyrt, så det är ingenting man äter varje dag. Nej, men det är väldigt gott. Att jag tycker om det här vinet att det är ett väldigt tydligt exempel. Alltså är man nyfiken på vad Barolo handlar om? Mm. Så det här, jag tycker att man får verkligen allt det där som vi, ja, men som vi pratar om, de här liksom, det körsbären och det nyponen och allt. Ja. Så det är väldigt, väldigt tydlig i stilen.